som ingen annan är de som når dig. Kan ha något intresse av att du kan. Talet kräver lönsamhet och mycket lojalitet. En liten kugge i maskineriet, väl anpassad i vårt friska näringsliv. Kongen prinsa, damen jönsa, en verklighetsrakodi. Men vem förklarar sammanhanget så att någonting klarar för dig? Ja, inte är det skolan ändå, det hamnar bara i nödvändighet. Norge sig med det lilla man har, glad åt det som kanske lämnat kvar. Yeah.